Hej! Hej! Här står jag. Ja, det är bra, täck mig. Hej! Hej! Idag ska vi gipsa min lilla mage. Definition av lilla. Och svara på lite frågor. Men du ska börja plasta in mig först. Jag har ställt frågor, eller jag har bett er ställa frågor. Måste vi börja någonstans? Många. Jag har bett er ställa frågor på Instagram. Så det är de vi ska köra på. Men vi sätter igång under tiden Andreas håller på här, så sätter vi väl igång, tänker jag. Mm. Jag har fått en jäkla massa frågor, men följ med på Instagram som sagt för att få era frågor besvarade. Och fråga nummer ett är vad vi ser fram emot mest. Det är väl att bebis kommer. Det är att bebis kommer. Ja. Eller vad ser du fram emot mest? Ja, det är nog det. Just nu är det att bebis bara ska komma. Faktiskt. Det känner jag hade varit trevligt. Hur tror vi att vi kommer vara som föräldrar? Jättebra. Tror du? Jag kommer vara jättebra. Det vet jag. Ja då. Också jättebra. Jag tror att det kommer vara jättebra. Jag tror att jag kommer vara ganska sträng. Jag tror att jag kommer vara ganska sträng och Andreas kommer vara den som inte är så sträng. Så det kommer vara att säger mamma nej så går det till pappa och där säger han ja. Det är bra. Är det bra? Ja. Du är väldigt ofotogenisk hjärtat när du ställer mitt framför. Ja. Hej hej. Vi får jobba lite med kameravinklar. Nej, men jag tror sagt att jag kommer vara lite mer sträng än Andreas här. Jag har ju trots allt det serbiska blodet inom mig, va? Vad har vi för förväntningar kring föräldraskapet? Ja. Jag tycker inte tänkt på det. Inte på det. Att jag hoppas att allting går bra. Ja. Att vi finns där för varandra. Ja. Och hjälper varandra. Hela tiden. Och kompromissar. Ja. Så säger mamma nej. Säger pappa ja. Säger pappa nej. Vad har du för tankar kring förlossningen? Det blir roligt, tycker jag. Ska bli kul? Ja, det kan man säga. Vad är det som ska bli kul? Att det kommer en bebis. Jo, men vad har du för tankar kring förlossningen? Ja, så det blir spännande att hänga där med typ. Jag vet inte, jag har tänkt. Är du rädd? Nej. Är du? Ja. Ja, varför då? Därför att jag ska ta igenom svärtan. Ja. Kommer du fixa? Jag finns ju där för dig. Men lite mer svar kring förlossningen. Eller har du jag tror inte att Andreas har tänkt på det. Nej. Utan han tänker nog att det blir bra. Ja. Det kan bli kul. Andreas säger lite som, allting löser sig, det blir bra, det blir kul. Absolut. Och då? Blir det så. Blir det så. Det är smidigare när man tänker så. Ja, det är smidigare när man tänker så. Mm. För mig. För dig. Hur går det? Det går jättebra. Känner du att det här är någonting du kan syssla med på din fritid? Ja, det gör jag ju nu. Ja, men alltså som hobby sen? Nej. Jag har ju inte riktigt här mycket känsel runt magen, men jag har ju lite. Så det är inte så skönt när han är där och pillar. Den här är trevlig. Hur tror du att navelsträngen kommer klippas? På en gång eller måste jag klippa den 2-3 gånger? Jag tänker väl att varför klipper man flera gånger? Jag tänker typ 2 kanske, men vad... Skum fråga. Ska du klippa navelsträngen? Ja, får jag då. Det är ju tanken. Om allting går som det ska så får väl han klippa navelsträngen, tänker jag. Ja. Roligt. Jättekul. Jättekul. Gå ner på knä för mig. Det har jag gjort. Perfekt. En tutte. Nu måste man bara göra så att det blir... Och sen, vad ska vi göra med den här magen? Ingen aning. Jag tänker att det är bara en kul grej att göra. Oh. Jag tror inte jag kommer hänga upp den på väggen. Liksom. Och spara som ett minne. Spara som ett minne, sen får vi slänga den och grona vinsäten. Vad fan ska vi ha denna för?
Har vi några namnförslag? Ja. Ja. De är hemliga. De är hemliga. Och vi har fått frågan miljoner gånger om vi vet vad det är för kön. Nej, ingen aning. Ingen aning. Vi har liksom inte tagit reda på det. Men i början så ville Andreas reda på det. Men jag sa nej. Och jag känner att det är lite kul. Jättekul. Då har du något att längta till för ett halvt dåligt. Nej, men jag tror inte. Om jag hade någon så här första symptom och om jag kände ägget... Lossa. Fästas. Heter det så? Ägget. Vad skrev hon? Kände du när ägget fastnade? Ja. Ja, det gjorde jag. Men jag hade inte någon symptom förrän vecka 7 typ. Eller var det vecka 6-7 så började jag må illa. Men inte så mycket då, utan min största illamåendeperiod kom efter vecka 14, vecka 12, vecka 12, vecka 14. Men jag kände när ägget fäste, sa inte jag till dig? Jo, nu blir jag gravid, sa du typ. Ja. Och du bara, det får vi se. Och det är därför jag var så på med graviditetstestet direkt när jag visste att jag skulle haft min mens. För jag kände att det smalt till liksom. I äggstockarna typ, eller i väggarna, eller vad man nu kallar det. Och det var liksom ingen känsla jag hade känt innan. Så jag förstod ju att det var en liten baby. Eller det står ingen baby, men ja. Men symptomen har jag ju liksom... Det har jag ju fått, men då visste jag ju att jag var gravid. När jag fick symptomen. Är du rädd för att se om jag råkar bajsa på mig sådana grejer på förlossningen? Nej. Jag och Andreas är inte riktigt sådana, vi skiter i riket. Jag tror inte du kommer tycka... Kommer du inte tycka det är gött direkt? Nej, men jag tror inte att du kommer... Kommer långt att bry mig. Nej. Jag tror att vi kommer tänka på andra grejer. Den här videon blir skitbra, känner jag. Ja. Nej, men jag tror att vi... Alltså, folk har frågat mig, hur känns det för att du kanske ska bajsa ner dig? Jag skiter i vilket, låt mig skita. Vi skäms inte för någonting. Nej. Hur ser vi på genusuppfostran eller hen, hon, han, den, det? Det ser vi bra på. Ja. Men om våra barn skulle komma och säga att den inte känner sig som varken kille eller tjej. Nej, då får det vara så. Då accepterar vi det. Ja, självklart. Är våra barn homosexuellt, så får det vara det. Alltså det är inget vi... Den ska få vara sig själv. Ja. Och jag känner liksom sådär att... Jag har ju syn. Så länge man får vara sig själv. För det är det som är viktigast. Och vi kommer stötta den i allt. Ja. Hur känns det sen kunna bli kallad mamma och pappa? Eller kalla sig för mamma och pappa? Jättekul. Jag tror att jag inte kommer fatta det förrän barnet själv börjar säga det. Vad tror du? Nej, men typ inte. Nej, men alltså då känner man sig bara, gud, det är någon som ropar mamma på mig. Jävlar vad svullna tår. Svullna tröja. Ser du mina tår? Ja. Det är som prinskorvar. Det här är väldigt varmt, hörni. Jag skulle rekommendera dig att göra det här i vecka 35. Och inte 38. 9. 39 för fan. Har vi hunnit förbereda allting för bebis, köpt bebisgrejer och sånt? Jag tror. Ja. Allting är nog klart. Och är det inte det och vi kommer på någonting på vägen, då köper vi det. Ja, det. Men Andreas, jag har klart den här. Sen låter vi den torka och sen kommer vi tillbaka och då kommer det gå några timmar. Vi ska iväg lite sånt sen, så vi låter den här ligga tork liksom, på tork. Ligga i den torken. Ligga i torken. Wey! Den är sjuk. Åh, fy fan. Det här är några dagar senare. Och jag kom på att vi har inte visat er resultatet av magen. Och vi har tagit med den ut till huset. Och jag jobbar med min vloggkamera så att det får bli lite sådär i kvaliteten. Men vad gör man med magen nu liksom? Jag kommer inte sätta upp den på väggen. Och jag kommer inte... Det här är en sån här grej som bara kommer åka runt i olika förråd vi har här i huset antagligen. Tills jag sen slänger den. Men jag tänker den kan vara kul att ha. Om jag någon gång blir gravid igen. Och så bara jämföra. Och sen på kommer jag ha en hel vägg full med massa magar. Sen när jag har varit gravid här. Får säga med familjen annorlunda och så. Jävlar. Hörru. Kom här fan. Smickar man den.
Wow. Det är så jävla sjukt. Men det där är så jävla sjukt. Ja, det är en liten mage. Tututta. Lite tutta och lite mage. Ja, men fan Andreas, du är den bra alltså. Mm. Är du nöjd? Jättenöjd. Ja. Ja, men tack för att ni kollade på den här videon. Vad ska de göra? Lajka, dela, gilla, kommentera, tumma upp. Bra. Puss, puss, hej då. Där.